från och med den här uppgiften så har vi problemlösning bara hela vägen tills ja, är klara för den här avsnittet då. Ska vi titta på A. Skriv en ekvation till följande situation. Sami tänker på ett tal x. Titta på A här. Jag vill ha en penna också. Så. X då. Han multiplicerar talet med 3. Okej. Och så drar produkten med 17. Och får du talet 5323. Så om vi skulle föra bestämt talet som Sami tänkte på genom att lösa ekvationen. Så om vi ska addera båda led med 17. Så har vi 3x är lika med 0, 0. Nej, 4 menade jag. Det är 0. 0, 4, 3, 5. Okej. Och då vi ska dividera båda led med 3. Så x är lika med. Vi har 1. Vi har 2 där. 7. Vi har 2 där. 24. Då har vi 8. 1780 tänkte han då.